Josef, nope. Jag är inne i game nu. Förmodligen så kommer... Jävlar, jag kommer in i match direkt. Så hör jag ljudet. Tyst, varför är det så tyst? Kolla, kolla, kolla. Allting är grått. Var börjar vi? Chatten, var börjar vi? Första som skriver. 1, 2, 3. Var ska vi landa? Snubbi. Yes, vi kör på det. Vi ser om vi ljuder. Sliden är kvar. Mätla också. Fan, jag har... Kan vi det? Jag ska prova. Ja, det går. Mantlingen är kvar, glidningen är kvar. Oh, kolla. Allting är bara gamla vapen. Inte så. Jag ska se. Här var någon annan som landade. Jag måste landa snabbt då. Men jag ska döda dem inom en minut. Jag kommer ju dö så jävla hårt. Varför är det så tyst? Jag hör ingenting nästan. Är jättetyst. Här är fler. Nej, var fan är de uppe i vikingabyn? Kom här, snälla, jag får bara döda dig snabbt. Hur lång tid tog det? Var det inom 2 minuter? Jag vet inte. Mappen har vi där. Jag har bara landat i Snubby så allting är grått fortfarande. Men jag måste lösa detta. Där är... kolla. Tacken. Fast jag vill inte ha tacken. Men sagt, ni som är... Fan, är det inte en rift här eller det är någon som har tagit den redan? Vad fotsteg han? Hallå? Där är en linbana som är ny, va? Den kan vi ju ta för att komma in. Hej på dig och Gurka, tack för följningen! C4. Vad är det, vad ska vi göra här? Gnomes. Voilà, vår första challenge avklarad. Hihi och din alban och Schenk, tack för följ... kolla, vi har Greasy! Nu börjar vi snacka grejer. Victor, 80 minuters Q. Kul. Sweden är med, tack för följningen. Och som sagt, ni som är inne och kollar och vill ha helskärm, eller om ni bara vill, om ni vill gå in och supporta mig lite, så får ni jättegärna gå in och följa mig på Twitchen. Jag har Twitchen här, den kommer mellan ett. Nu ska vi säga här. Är det bara massa... Snyggt. Nu ska vi säga här. Här är en snubbe, kan vi ta honom? In och han, ja det gjorde han. Jo, vänta, lugn i brallan. Det var någon helt annan som sköt mig, va? Mycket material här. Ja, han dog. Ja. Då får vi hans material här nu då. Eller inte, vad fan tog det i vägen? Här.
liten sniper. Till vägen. Storm, så det är lite störigt. Är kvar där nere? Nej, det är han inte, va? Det är stukigt. Där är en snubbe där framme. Nej, han var ju här precis. Där är han. Jävla bra träffat. Nej, det är inte Project Nova för en gångs skull. Nu är det faktiskt riktiga. Jag sitter bakom kul. Jag har skjuta honom. Kolla, han kommer direkt med snipern. Vilken... Han kommer med Tigran. Jag är bara rädd att han ska vara uppe. Ja, precis. Jag hade också behövt en liten sniper som man kan... Ja, med tanke på hur mycket fuskar det är på Nova så finns det liksom ingen anledning att köra det nu när detta har kommit. Detta känns ju fan exakt likadant, bara att du har mantling och sprinten och gliden så att säga. Jag ska komma upp till dig, jag ska bara... Hade du velat kriga på nära håll så hade du väl gjort det, misstänker. Ska vi se. Är du kvar där ute? Den träffar ju rätt hårt. Ska vi se. Ska jag bygga mig uppåt så jag... Detta är ju inte riktigt... Jo. Det kändes som att han där uppe dog. Det gjorde han. Ge mig den jävla snipern. Var är du? Är det enklare? Ja, den skulle man. Jättedumt. Lägga pump. Kör. Allting är fortfarande grått. Att det som det. Vi ska vinna. Bara också, ja. Och 4000 XP. Liga nu. Då vill jag vänta. Bygger han in sig. En söndag så kan han inte komma upp i alla fall. Han fick fan ta mig i väggen. Oh my god. Varför gör han så det där? Dumt. Aha, han sprang in igen. Är du inne i ditt hus, eller? Kolla, han har trap och allting, för fan! Det vi har. Det som är. Det är pump. Det tar vi till. Sånt. Jag skulle haft nu när det är endgame. Captain, tack för följningen. Nu ska vi se, 500 är max mats är det. Lukas, tack för följningen. Creo, tack för följningen. Ja, det tycker jag. Det är chapter 1 nu, ja.
är chapter 1 nu igen ja. Och nu är även, om man kollar här, Greasy är tillbaka och Vikingabyn inte i snö. Inte i snö, så att säga. Vad fan var det, en grappler då? Var det? Varför lät det som det? Ska vi se. Jag är här. De är två som krigar där. Där fattas en. Så alla ska. Vad fan? What what? What what? Första matchen, första vinsten. Telefonen. Vad gör vi? OG-mappen när vi vinner första matchen. Vad gör vi då? Då tar vi ett foto. Ta ett foto, eller? Ja. OG första Victory Royale. Och så skickar vi den till alla polare. Mm. Så, hur är det någon som har vunnit? Jag tänker, är det någon som vet hur Victory Glidern ser ut? Ja, ingen aning. Gå tillbaka och kolla. Ja. Vi kollar, vi kollar. Vad fan är det? Så jättetråkigt ut. En klocka uppe på, eller? Var den? Hej, hej. Nej, det kunde man. Den kunde varit lite bättre. Ja, jag har battle passet. Ja, ja. Använd den. Ja, precis, en krona. Men vi kör inte, det är inte kronor här.